när jag kom upp i tonåren, det var väl egentligen första gången som jag märkte att det var lite krångligt det här med att ha benprotes. När jag skulle börja högstadiet, det var en ny skola med 700 elever ungefär. Jag kände inga fler än de som gick i min klass. Men däremot så visste alla vem jag var. Ja, där är hon som bara har ett ben. Och då började det kännas lite kymigt sådär. Och jag märkte att folk pratade lite bakom ryggen och killarna tyckte så här, men henne kanske man inte kan vara tillsammans med för hon har ju bara ett ben. Och plötsligt så blev det här något fult som jag gärna ville dölja och hålla för mig själv. Så jag slutade göra alla sådana saker som jag tyckte om men där det märktes att jag hade protes. Till exempel så älskar jag att gå i kjol. Ser ni här? Det lät jag bli. Jag älskar att bada. Funkar ju inte heller. Då märks det ganska tydligt att man bara har ett ben. Gå och köpa kläder eller köpa skor. Nej. Ni kan tänka själv när man går in i en skoaffär. Och de har bara antingen höger eller vänster skor på hyllan. Har de högerskor så klarar jag mig ganska bra. För det är mitt friska ben. Är det bara vänster skor på hyllan. Då blir jag tvungen att gå fram och be expediten om hjälp på en gång. Och fråga, kan jag få se högerskon också? Ja, vill du köpa dem? Nej, jag vill bara prova. Och dessutom, jag har gjort en missen någon gång att jag har provat båda skorna i butiken. Och när jag har satt på skon på protesen så går den inte att få av. Och då kan man ju välja, antingen så går jag till expediten så talar jag om hur det är. Ursäkta, skulle du kunna hjälpa mig? Jag har satt på den här skon på foten och jag får inte av den för jag har en protes. Eller det andra alternativet som jag då valde när jag undvek att prata om att jag hade protes. Man köper skorna och tar med dem hem. På fötterna. Nej, jag gillar dem så bra så jag tar dem på. Du kan bara läsa av pristaggen. Det här blev ganska jobbigt i längden. Vad jag än gjorde så var jag tvungen att fundera på hur jag skulle undvika att tala om att jag bara hade ett ben. Och till slut så kände jag att nej, det här funkar inte längre. Det är alldeles för jobbigt. Så jag började fundera på hur jag skulle kunna göra istället. Och så tänkte jag, ja, men om jag vänder på det, om jag gör precis tvärtom. Istället för att tänka att det här var min otursdag, att jag är ett offer och att jag hade en jävla otur att det skulle vara just jag som krockade med den här bilen och blev av med ett ben. Om jag vänder det totalt tvärtom och tänker, okej, jag hade tur den där dagen. Det var min lyckodag. För trots allt så var det ju så här nära att jag skulle dö. Och det gjorde jag inte. Det enda som hände var att jag blev ett ben fattigare.